Hej, en hej. Sexa OP, tack. Två. Då var det Skåne, jag hade. Okej, okay, ja, men det... Ja, det är nästan samma sak. Det är det. Ja. Kom faktiskt under kriget, man spädde, hade brist på kryddor och så spädde man ut det till hälften. Och så kallade man det Skåne. Är det sant? Ja, så, och Skåne är OP blandat med sprit, alltså till, med halv kryddmjöl. Jaha. Så man får dricka dubbelt så mycket istället. Det var som tusan. Ja, den högra är min. Tack, tack. Ja. Skål för en god lunch. Oj, den var kall. Livsandarna återvänder, sakta men säkert. Ja, så småningom.